Min spontana reaktion till lottningen, det är väl egentligen att jag vet inte, alltså jag är lite så, jag är inte chock kan jag inte säga, men jag tycker att det är väldigt konstigt. För att vi möter USA som är första sidan i världen, och så har vi Nordkorea som är femte sidan, och så är vi fjärde sidan liksom, och så är alla vi tre bättre än någon, alltså sidan är bättre än någon av lagen i B-gruppen. Det tycker jag är lite skumt alltså. Så det känns ganska tufft. Ja, det är det lite. Men alltså, jag känner självförtroende för det, absolut. Jag tror att vi är bättre än... Vi ska ju klara av det, men det är fortfarande en väldigt, väldigt tufft sätt att göra lottningen, tycker jag. Ja, alltså kritisk. Jag ska inte vara sån, men alltså, jag förstår inte riktigt. Jag kan säkert få någon förklaring, men jag har inte riktigt förstått varför vi hamnade på det sättet. Det har jag faktiskt inte. Vi är ju det fjärde bäst, och då förstår jag inte varför inte vi är inledande i gruppspelet mot Colombia den 28 juni. Vad tror du om öppningsmatchen? Ja, alltså öppningsmatchen, det är ju det laget som är bäst sidade i världen, om man säger så, av dem vi ska möta. Och jag vet inte vad man ska säga om det. Det är ju bara vinst som gäller där liksom, inför de andra matcherna, så får vi se vad som händer vidare. Men det känns jättekul, och det är ju inspirerande att ha det och se fram emot. Det är två lag. De bästa två lagen går vidare från varje grupp. Okej, vilka går vidare från grupp C? Åh, herregud. Delar vi och USA skulle jag gissa. Vi får hoppas det.